Hej och välkomna till denna video. Bondliv del 3. Och jag tänkte att det kunde vara jättekul att kolla var Alvar går i skolan någonstans. Och det är här. Ser nästan lite grann ut som en kyrka. Varför har de satt alla träden typ i husen? Det gillar jag inte riktigt faktiskt med den här världen. Men den är ganska cool ändå. Jag länkar ju nedanför till den här världen som jag spelar i. Så får jag göra med min hand ska synas. Där! och han vill tydligen prata med Kasper. Det kan han ju få göra när han kommer hem då. Kasper ligger i badet. Jag letade efter vad som fanns här. Jag kommer inte ens ihåg vad jag letade efter. Ska vi se. Han har ju förskräckligt mycket grejer. Som han inte kan plantera för att han är dålig. Så jag undrar jag om man borde sälja sånt här. Kvalitet. Varmkorvar som ruttnat. Alltså det var inte mycket tid man hade på sig att käka dem. Han kan inte städa under dem. Du behöver en diskho eller diskmaskin för att diska. Ja, men nu har han inget. Det här då, ska jag sälja det? Jag vet inte vad man ska göra med de här. Jag vågar inte sälja saker ifall att jag behöver dem. Den här tidningen då, kan jag göra någonting med den? Hitta ett jobb? Nej, det får vi inte göra. För det har jag bestämt att det är mot reglerna. Det vi kan göra, det är att gå och hämta alla de här fröna som ligger här omkring. Plocka upp och se om vi kan plantera något av det. Var det inte fler så? Jag tyckte det var jättemånga. Och samla in den där. Den ska vi sälja bort. Sen vill han få ansiktet målat så han får väl fara iväg till festivalen. För nu är det ju dagstid. Så nu kan han ju åka dit. Tog jag det där fröet? Här är ett frö. Plocka upp. Plock faster. Hörru du. Så. Jag vet inte vilka jag har tryckt på inte. Det här är alltid mitt problem. Att jag vet inte vilka jag har tagit. Det är samma i Sims 4 också. Så att jag tar samma så här om och om igen. Men det gör ju ingenting. Förutom att då står de så bara. Jag kan inte göra det där du ber mig om. Men han får ju bara fler såna här som man inte kan plantera. Men de här börjar man färdigt nivå 7 i. Så att jag tycker så här. De säljer vi. Är du säker på att sälja? Är du säker på att du vill sälja? Jag vet inte! Herregud! Kolla vad mycket man får om man säljer den här. Varför kostar den så mycket pengar? Är den liksom servärd? Vad står det här? Evelina fick just ihop tillräckligt med poäng i livslång lycka för att köpa en belöning. Gå till panelen för livslång lycka och se vilka belöningar som finns. Hur gör man det då? Jag kommer inte ihåg. Livslång lycka. Kolla, hon har fått 5000. Då kan de vara festivalstammis. De vet hur man får ut det mesta av festivaler. Din sim kommer att vinna fler festivalbiljetter som jag inte vet vad man ska ha till för jag kommer inte ihåg det. Och få rabatter i marknadsstånd, ansiktsmålningsstånd och pussstånd. Pussstånd? Really? Okej, okay, whatever. Snabb metabolism kan hon ha. Vad ska hon med det till? Det är inte som att hon bryr sig om hon är tjock eller smal eller? Eller gör hon det? Det vet inte jag. Tävlingsätare? Nej. Snabbstädare? Det behöver hon. Städa. Som jag sa i en tidigare video så... Det här, jag gör inte det här för att det ska vara jämställt utan det är... Nu är det så här. Varför kan han inte sköta om trädgården? Han är för trött. Men han gick ju precis upp väl? Nej, det har han inte gjort. Han borde kanske gjort det för att det är mitt på dagen. Men ställ in sängägarskap. Nej. Men, alltså det är en dubbelsäng. Evelina Mörk kommer inte kunna sova här längre. Jaha, nej men då får inte du sova i sängen då. Du får sova på golvet, Kevina. Alltså, va? What? Det är en dubbelsäng, de är gifta. Hallå? Seriöst, ska inte de sova tillsammans? Nu måste jag prova det bara för det. Tänk om hon också vill sova. Seriöst, sådana här problem har vi inte i Sims 4 i alla fall. Alltså hon ser ut att vara på väg att lägga sig i den här fantastiska sängen. Men fast hon ser inte så glad ut. Husbaggar för Alvar Mörk. Läraren behöver någon som kommer in efter skoltid och gör rent i klassens skalbaggsbur. Det är ett grisigt jobb men någon måste göra det. Om du klarar att göra rent i buren innan tiden gått ut så förbättrar du din arbetsinsats i skolan. Och vad? Jag pratade med min kollega om det idag. Vad har de för nytta av skolan egentligen? Jag kommer inte ihåg, hade de det i trean kanske? Vill du acceptera möjligheten? Ja visst, varför inte? Det är säkert bra.
man får inte ha för dålig. För då kan jag trycka här. Nej, det kan jag inte. Hur gör man då? Hallå? Han är ju här. Alltså, det brukar ju vara på skolan. Vad är det här? Han vill ha... Åh, kolla. Nu är det ju spännande här. Han vill ju välja sin livslånga så här önskan. Arkbyggaren vill han ha. Det finns inget som heter för många husdjur. Ju fler husdjur du har, desto lyckligare blir du. Men jag läser! Samma sak gäller för dina husdjur. Du och dina husdjur blir glada när ett nytt djur ansluter sig till den växande flocken. Vissa simmar anser att det är en osund besatthet. Men för dig är simmar och djur... Jag läser fortfarande, okej? För dig är simmar och djur en del av din växande familj. Ha två katter, hundar, hästar, fåglar, ödlor, sköldpaddor, gnagare, ormar, fjärilar och skalbaggar. What? Det är hur mycket som helst. Det kan ju ingen göra. Man kan inte byta det sen, va? Ja, jag tror aldrig jag lyckas med den här. Varför vill han ha just den här? Ja, vi, alltså... Nej, men... nu är det så här. Han får ju, alltså så här, man kan ju alltid vara så här, okej, okay, det är det han försöker göra. Okej. Okay. Titta, här kan jag trycka, minsann. Rengör skalbaggsburen, kom tillbaka mellan 14 och 19 på dessa vardagar. Valfri dag, eller på dessa, ja. Mm. 14. Jag har 4 minuter kvar. Men kära gästerna, det här var vad jag inte gillade. Ja, jag kan trycka där också. Okej. Okay. Men annars brukar det vara så här att... men kolla, de kan ju sova tillsammans. Jo, jag vet inte hur många sådana där... vad heter det? Utmaningar. Ja, sådana där grejer som jag har missat. För att jag glömmer ju bort tiden. För det ska inte göras idag, det ska göras om 2 dagar. Ofta jag kommer ihåg det liksom. Nej, troligtvis inte. Vad är katten då medan vi håller på här och... Ja, han tvättar sig mellan benen, ja. Ja, det är klart. Man måste ju vara ren och fin där. Alltså. ja, förra videon hade vi ju en bild på katten. jag var ett kort hur han skrev. Jättemysigt. Jag vet inte ens om det är en han eller hon, för det kollade inte jag. Kanske alltid ska ha en bild på pissekatten. Oh. Kolla vad söt han är liksom. Vad är det för prickar i ögonen på honom? Hallå, vad är det för fel på dig? det är nog inget fel på den katten. Titta, de drömmer om katten ju. De är alldeles så här, kolla vi har en katt. Åh, vet du vad inte vi har? inga pengar har vi. Men en annan grej vi inte har. Vi har liksom inga så här grejer till katten. Vi måste säkert åtminstone ha... kan man mata katten med det här? Mm. Det står ju inte att det är bara... Alltså, jag vet inte om det är för katter eller hundar. Man måste säkert mata katten, annars dör han säkert. Eller de kommer säkert att hämta honom med det. Så. Nu kan de mata katten. Fyll skål. Mata. Aha. Så. Ja, men du får väl sova tills... Jaha. Sov till helt utvilad klockan 23 eller sov till klockan 6. What? Inte vet jag vad de håller på med. Åh, kolla, de ligger ju gossar. Vad mysigt, kolla. Det gör de väl inte i 4:an heller, tror jag. Eller gör de? Det kanske de gör. Jag glömmer bort allting, jag bara nej. Oj, det var rejält med skalbaggsdynga, men du tog dig tid att göra rent i buren. Och gjorde ett toppenjobb. Det luktar redan bättre i klassrummet och har förbättrat din arbetsinsats i skolan. Bra gjort, Alvar! Vad tänker du göra nu? Tänker du ta en taxi hem? Det ska du inte göra, du ska plocka upp den här. Hjälp farsgubben din. Eller, varför kan du inte plocka upp de här för? Nej, det kunde han inte göra. Nej. Varför kan han inte plocka dem för? Kolla, en orm! Det är bra grejer, fånga den. Nu vill ju han ha alla de här husdjuren ju. Ormar. Han vill ha ormar. Så kan du plocka en blomma. Det är bra grejer. Men han kan fortfarande inte plocka upp några frön. Hej. It makes no sense. Men han kan titta på... Är det en bovete blomma?
Jag har bovete i skåpet. Jag vet inte hur bovete blommor ser ut. Han är lite trött då. Nystart. Att flytta till ett nytt ställe drar ett streck över det förflutna som många drömmer om. Ja, det var bra. Men okej, sen kan du gå hem då. Så man är så himla trött. Någon gång skulle jag ha råd med väggar också, men inte precis nu. Vad gör Evelina här? Ja, oj! Kolla, hon borstar ju kissekatten. Det var bra gjort. Har han fått någon mat då? Kanske Evelina kan mata han istället. Var är kylskåpet? Jag tar bort kylskåpet där. Men hon har redan fixat det. Det är bra, Evelina. Du är en riktig kvinna du som fixar hela hushållet. Va? Vad är det nu som händer? Jag har inte gjort något. Oh my god, nu blir det fullmåne. De har inga väggar. De kommer att bli uppätna av zombies allihop. Så här kan du ju inte sova mitt på gräset när det kommer zombies, fattar ni ju. Alltså, ni måste ju springa till ett fängelse eller någonting. Har ni sett Walking Dead? För det tycker jag är jättebra. Och Fear the Walking Dead är också bra. Så det måste man titta på. Vad mycket grejer det finns. Det ligger saker mitt på marken, överallt. Alvar får verkligen vara nyttig. De här, jag vet inte om man kan förädla de här på något sätt, men jag säljer dem bara. För jag tycker det blir lättare så. Alla blommor säljer vi bara. Så, här ska det vara pengar. Kolla vad vi tjänar pengar. Nu är vi rika, vi har 300 simoleons. Hur mycket som helst. Du måste göra läxorna också. Ja, kolla, det är fullt med. Men han, oj. Han var ju väldigt trött, han ska gå hem och sova. Hallå. Och inte bli uppätna av massor med zombies. Men alltså, blir man uppäten av zombie, så blir man uppäten av zombie. Det är, ja. Katten äter upp tidningen. Ja, titta. Kolla, jag sa ju att det kommer zombies. Alltså, hugg henne i huvudet. Det kan man inte. Vad kan man göra? Kan man göra någonting? Oh my god. Alltså, det är ju farligt, Alvar. Du kan inte bara gå runt så här. Oh my god. Oh, han vill träffa en vampyr. Men nu är det zombies här. Vad vill han? Han vill odla någonting. Ja, men han kan inte plantera någonting för han är dålig. Sa inte jag att jag ska sälja dem här? Jo, men vi gör det. Så ta dem sen. Plantera den här. Jag vill plantera saker i raka fina rader. Här är alrunan. Då planterar vi den här alrunan bredvid den alrunan. Det blir bra det. Sådär. Men vad kommer den här zombisen göra? Kommer den äta upp våran fru? Ät inte upp våran fru. Ja, det vore nog tillrådligt att bygga väggar så vi kan gå inomhus. Men det, nu går inte det tyvärr. Då står det. Den illavarslande fullmånen stiger sakta upp på natthimlen. Alvar hittade lite järn. Ja, just det. Ja. Han hittade råmetall för första gången, Alvar, förut. Nu ska vi se. Kaspar. Varför kallar jag honom Kaspar? Är det någon annan sim som har hetat Kaspar, eller? Vilken tur att den här zombien verkar vara liksom både blind och döv och bara gick rakt igenom våran... Oh my god, vilket scary ljud. Ja, men det är fint, Evelina, att du verkligen tar hand om katten. Alltså, kolla vilken utsikt vi har. När vi har kommit och byggt våran så här fina mansion här, då kommer det kommer vara så nice. Det bor fortfarande ingen här. Så det här, och kolla, man kan liksom köpa egendom. Det var lite kul, man kunde ju köpa upp allting, man kunde äga allt. Då hade man inga grannar, för man ägde allting. Kasper springer också runt. Åh, jäklar vad mycket pengar! Nu borde vi ha råd med väggar. Jag tycker att det vore lite trevligt att ha väggar. Speciellt om man ska springa runt zombies här. Oj! Gratulerar! Kasper har just förbättrat färdigheten trädgårdsarbete till nivå 3. Vad fort det går. Nu kan Kasper gödsla sina växter med grönsaker, fisk och allt möjligt annat. Dyrt gödsel som sällsynta fiskar och grönsaker brukar hjälpa växterna mer. Sällsynta och speciella plantor behöver det bästa gödslet för att verkligen frodas. Okej, men vi ska bygga... Först och främst så tycker jag att det är ganska viktigt att bygga ett sovrum till Alvar. Nu verkar ju de här zombisarna vara, alltså jag tänkte säga hjärndöda, men alltså det typ ingår ju när man är zombie, att man är hjärndöd. Det där har vi inte råd med, nej, det var ju tråkigt. Men vi kanske har råd med en dörr så att Alvar kommer ut.
annars blir det lite jobbigt. Han kanske vill ha den här hästdörren, för jag tycker den passar inte riktigt till toaletten. Vad ska vi ha för dörr dit? Vi får ju ha en billig dörr. Sån. Så där kanske. Sen så behövde vi egentligen en diskmaskin och så här. Diskmaskin, kan jag köpa det utan att ha en bänk? Ja, det går! Titta, vad bra. Nu ser det ut som att man har en bänk här, men jag tror inte att man har det. Vi låter det vara så där, för nu är pengarna slut. Här trycker man. Hans lilla kardinal. Lek med Surre, måste man inte mata honom? Hej, vad gör ni för något? Oopsie-doopsie. Unik. Just det. Han kan skryta om sina trädgårdstriumfer. Han har just den här fantastiska trädgårdslandet här. Så tjusigt. Aj! Inte bita mig, Surre! Bara snäll. Bara leka fint. Skicka en present om en kompis. Om ni har Sims 3 och brukar spela det, så kan ni väl skriva det i kommentaren, så kan jag lägga till det, så kan jag skicka saker till er. Det vore väl kul. Annars får ni skicka saker till mig, det vore väl trevligt också. Men ni behöver ju inte. Varför gör jag så där? Ni behöver inte. Jo, det är klart ni behöver. Ni måste. Spela ni Sims 3 så måste ni. Så det är så. Han vill gödsla plantor. Vi tar bort den här. Oj. Vem ska jag skicka till idag då? För förra gången skickade vi till den här. Det här tycker jag var ett bra namn. Ahillion. Det tycker jag var bra. Vad vill du nu då? Nu ringer det någon telefonförsäljare. Det här är ett lyxigt kompispaket som är oändligt... Varför försvinner allting? Oändligt mycket bättre än något gammalt vykort. Ja, det låter ju bra. Det tar vi. Så. Den här personen spelar säkert inte längre. Jag skickar saker ut i... Grattis, din present har skickats. Din sim har lärt sig att ge presenter kan vara mycket givande och tjäna det 600 livslånga belöningen. Jag har tjänat 600 livslånga belöningen. Det var inte så bra översättning. Men han har fortfarande inte ens 5000. Och det, då får vi tänka på att det är den här simmen jag spelar med, inte hon. Så, alltså. Hur bra är jag egentligen? Jag ska ju ta bort den där och ta den där istället. Och så ska jag ta reda på hur man gör. Gödslade plantor brukar ge frukter och grönsaker av högre kvalitet att skörda. Din sim tycker att det är en bra idé att gödsla plantorna i trädgården med fisk, frukt eller grönsaker. Så, hur gör man det då? Gödsla med... Oj, vänta. Gödsla trädgård med bästa gödslet. Så kan vi göra. Då kommer man säkert använda de här fröna som man har. Men det hjälps inte, om man säger. Han kan ändå inte plantera dem. Däremot så har han en månsten som vi kan sälja. Sådär. Kanske vi har råd med en bänk sen om vi behöver lära sig färdigheten. Fiske vill han göra. Varför då? Det står inte varför. I Sims 4 står det varför. Det tycker jag är skitbra. Ta lektion i händigheten färdighet. Mm. Men jag har det här när man skördar som han får den där. Lära sig händigheten färdighet. Jag kan tydligen inte läsa det där. Ta ett gratulationsfoto. Nej men, vi struntar inte där nu. Träffa en vampyr. Det borde väl hända förr eller senare, eller? Annars var den här helt gratis. För det här kommer hända ännu fortare. Så det gör jag ibland bara. Det här kommer ju hända fortast. Just det. Det är så, men hon har ju inte... Hon vill kyssa Kasper minsann. Men hon ligger och sover. Katten har tagit... Kisen då. Vad skönt. Gratulerar, Kasper har just förbättrat färdigheten trädgårdsarbetet till nivå 4. Hade han läst det eller har han liksom gått upp i nivå igen? Ja, men nu börjar det bli ordning på torpet här nu, förutom att det inte är något torp. Men hur mycket kostade det att bygga det rummet? Jag tror det var typ 900 kanske. Så att om han rusar runt och hittar lite fler frön här i natten, det är säkert inte alls farligt att raida runt efter frön när det är fullmåne och det springer runt zombies här överallt. Var det inte ett frö här? Jag tyckte jag såg ett. Nej. Tydligen inte. Vad är det där? Det är någon som glittrar. Hallå? Ja, det var en fontän. Den kan vi inte plocka upp. Nu, det här filtret som jag har lagt på, ser jag. Det gör lite grejer med ljuset. Så att ni kanske inte får den korrekta upplevelsen. Men ni får i alla fall se allting. Det tycker jag är en bra grej. Kasper borde faktiskt gå och lägga sig. Vad är klockan? Hur länge har jag spelat in nu? Varför står det ingenstans hur länge jag har spelat in?
det borde det göra så att jag vet. Hallå, du gick förbi ett frö. Nej, inte gå hit. Plocka. Så, och sen... Gå sedan hem. Eller har du plockat upp det här fröet? Alltså, mina simmar tar inte de mest effektiva vägarna, om man säger så. För nu åker han iväg och sen ska han tillbaka och hämta upp det där fröet. Ja, det kan inte hjälpas. Åh, kolla, det finns fler här borta. De spånar ju säkert medan jag far runt. Var det där eller där jag plockade upp alldeles nyss? Ah, vem vet? Åh, kolla, man ser ju här att det är olika. Nu har han mera allrunefrön. Och ett vindruvefrö. Och här är minsann en varulv! Monty är på väg hem. Ja, okej. Okay. Undrar om Kasper håller på och trillar ihop snart. När han trillar ihop då får vi avsluta avsnittet. Om jag inte går och lägger den före dig. Någon har diskat minsann. Det var ju duktigt. Vad gör du? Varför går du in här? Jaha, för det är den enda... Han tyckte att det här var ytterdörren. För de har typ ingen ytterdörr. Ja, men alla barn i början. Och alla hus är ofärdiga innan man gör klart dem. Ja, men ni fattar ju vad jag menar. Vad händer nu då? Hade du sönder något, Evelina? Hallå? Ja, det kanske hon gjorde, men... Alvina är på väg hem. Men, hallå? Hallå? Hur knasigt ser inte det här ut? Tjo! Ja, så kan det gå. Du, kan du så här, katten, kan du så här, jaga eller någonting? Nej, han kan bara säga, ligg ner här. Vakta huset. Nervös och snö. Vakta huset. Vakta huset nu. Vad duktig. Han har ju klösbehov. Vad ska han klösa på? Oj, han kommer ju ha sönder någonting. Det är bäst vi köper en sån här klösbräda. Nej, det är inte alls det. Det är bäst att vi lägger till önskningen om att göra det först. Hur gör man då? Här, så, klös. Där, klösträd. Var ska vi ha det? Här. Det blir jättefint. Ja, fast nu får ni vänta, för nu ringer min mamma faktiskt. Så, we are back. Jag skulle köpa den här och det var superfint. Ja, sen var det väl ingen mer. Jag håller på att spara ihop så att jag kan göra väggar runt huset. Helt enkelt. Vad håller Kasper på med? Ja, han ligger och sover. Då sa jag att vi skulle sluta, sa jag inte det? Jo, det sa jag. Så att ni väntade på att jag skulle avsluta den här videon. Så, tills nästa gång vi ses. Ha det så bra så länge. Hejdå! Om ni gillar den här videon, varför säger jag hejdå först och sen fortsätter jag prata? Men i alla fall, om ni gillar den här videon, gör en tumme upp och skriv en kommentar där nere. Och följ mig. Och gå jättegärna till min Patreon-sida och kolla in grejerna där. Följ mig där också. Ha det bra så länge. Hejdå!